I'll bet. Där. Och så kan du blunda en gång. Och kolla. Du kan kolla nere bara. Så. Och sen... Jag ska prova om vi kan ställa mig bara här. Det gör jag så stor. Så, och sen lite mer där också. Där. Där, ja. Det är så bra att du mörkhårig för att få så här guld, guldiga.